Tjena, det är Jens, jag är tillbaka med en ny video och vi är tillbaka med en episod 2 på West Ham karriärläget. Som ni ser så gick vi vidare i gruppen i träningslägret eller träningsturneringen. Vi går väl in och spelar matchen direkt mot Tigres. Jag får se om vi kan vinna den här matchen. Och det blir en enkel 4-1 vinst. Easy peasy, lemon squeezy. Vi simulerar lite längre fram då. Turneringsprispengar, vi kan kolla hur mycket det är. Bud på Adrian, det är faktiskt vår bästa mål, så han vill jag faktiskt inte sälja. 78 overall, det är ganska bra ändå, så han vill jag gärna behålla. Vi vann 3,1 miljoner, vilket är ganska bra betalt ändå. Jag tror det här är finalen i turneringen, så om vi vinner den här så vinner vi ganska mycket mer cash. Det är match mot Villarreal, för att se om vi kan ta dem då. Det blir en, vi förlorar 4-1. Men ja, vi kom till finalen i alla fall, det är väl ganska bra. Vi får nog ganska mycket pengar för det ändå. Vi kan kolla hur mycket pengar vi får. Vi får... vi har inte ens fått några pengar. Okej, vi får inte ett öre. Nice, nice. Vi har fått ett spelarbud på Mark Noble. 6,5 miljoner blir inte så dåligt. Men han är ju ganska en legend i alla fall i West Ham. Så han vill jag inte sälja liksom. Det verkar lite overkligt att West... Eller Aston Villa heter de. De skulle gå in och köpa han. Men vi behåller han. Han är ganska viktig. Men nu kan vi kolla min önskelista. Vi har fått tillbaka från alla spelare här. Vi börjar väl. Vi kollar med Paco. Det hade ju varit kul. Hade det varit 25 miljoner. Det är ganska mycket pengar. Jag vet inte fan om det kommer bli någonting i sådana fall. Jag visste att det skulle bli ganska svårt. Men jag vet inte riktigt. Vi kan i alla fall testa. Paco plus Andy Carroll. Plus 15 miljoner, eller vad säger jag? Andy Carroll plus 15 miljoner. Vem vet, kanske ett mirakel händer, vem vet. Vi lägger också ett bud på Batshuayi, vilket hade nog varit en lite mer realistiska. 17 och 21 miljoner, det kan jag väl leva med. Andy Carroll skickar dit och en 10, 11 miljoner skickar vi dit och får se vad de säger. Vi ska också ge lite bud på Will Hughes, hade väl varit lite rolig. Leiva hade väl inte varit så dålig om man kunde få in han på högerkanten. Försöka träna upp han så han blir en beast där. Det hade väl varit ganska nice. Vi ger ett bud på, du vet jag, 5 miljoner får vi se. De säger 5,5 till 6,5. Han är värd 4,3 så vi lägger ett bud på 5. Vad ska vi sen då? Will Hughes, jag vet inte, jag kände att vi tar in han liksom. Han är ganska verklig signing. 5,5. Vi drar väl ett bud på 5 miljoner igen då, får se vad de säger liksom. Ibland accepterar de, ibland kommer de att säga att de vill ha mer pengar. Det är bara att testa. Linette hade inte heller varit så dålig. Bra CDN då, som vi kanske kan träna upp. 5 miljoner igen. Vi har ju ändå 35 miljoner att jobba med. Så vi kan ju köpa in några bra spelare. Men största delen av budgeten går väl säkert till en anfallare. Det är väl han som ska göra mål. Så det är han som är viktigast i laget, känner jag liksom. Men vi får se om någon av dem accepterar. Vi väntar lite med Stojanovic. Högerbacken, för sen om vi har lite pengar kvar, då kanske vi kan signa. Vi ser här också att Villarreal har gett ett bud. Eller nej, vad heter de? Deportivo har gett ett bud, han spelar i Villarreal, så är det. På 5 miljoner på Leiva, vilket är lite tungt. Jag vet inte hur mycket budet vi budde också 5 miljoner, så de borde acceptera vårt bud också, känner jag. Men vi har inte fått tillbaka någonting här, kom det. De accepterade, Villarreal accepterade 5 miljoner. Han vill ha 10 000 i lön. Vi ger en lite högre lön bara för att så inte Deportivo köper han. 15 000 kan han få ju 20 så där också. Han är väl en utfyllnad spelare skulle han väl kunna vara. Får se om man accepterar. Jag tror det hade varit en ganska bra signing. 73 overall när man är 18, det är ganska bra. Polacken Linetti accepterar också. Han vill ha 40 000. Det var ganska mycket. Men vi har råd med det. Också en utfyllnad spelare. Får se vad han säger om det då. De andra accepterade inte, får se vad de säger då. Anderlecht, de la 10 miljoner, vilket var ganska mycket. Marseille, de är inte intresserade i Andy Carroll. Jag kan väl förstå dem där egentligen, men fan. Vi slänger in en annan spelare kan vi testa. Vi slänger in, vad heter han? Sakho kan vi slänga in. Plus 12 miljoner, vi får se. De kanske vill ha Sakho. Och som du ser här så har Derby, de har tackat nej till budet på... Will Hughes, de vill ha 7 miljoner, vilket är väl inte så himla farligt. Vi har de 6 miljoner. Lite så här negotiation. Men inga andra bud har vi fått. Okej, Valencia kommer tillbaka. De har sagt att de vill ha
De kan ta Andy Carroll, men de vill att vi höjer priset till 30 miljoner. Så jag ska vara helt ärlig, jag tror inte det kommer bli det. Vi kan, men vi kommer bara 5 miljoner kvar då, så tyvärr. Det hade varit kul om vi kunde ta tillbaka han igen. Men tyvärr så kommer det inte bli någonting med Paco, vilket är lite sorgligt, lite sorgligt. De har kommit tillbaka här och Carol Linetti, han accepterat det. 5 miljoner 40 000 i lön. Jag tror det är en ganska bra signing. Vi kan nog träna upp han så han blir en ganska bra CDM där. 73 overall när man är 20. Jag tycker det är bra. Jag tycker det är en ganska bra signing ändå. Vi har fortfarande 30 miljoner kvar så. Plus att han, Leiva har accepterat också. Vi får in en ny högrytta där så det blir perfekt. Två ny förvärv har vi fått in. Det är ju perfekt. Marseille, de vill inte ha Sakho heller, vilket var lite tråkigt. Men om vi kan få in Batshuayi också, det hade ju varit asbra. Vi har ju pengarna till att köpa nu, men 15 miljoner för att se vad de säger då. Vi ser också att Derby har kommit tillbaka och accepterat, men jag vet inte riktigt om vi behöver dem nu när vi signade Linetti. Jag vet inte riktigt om vi har för många mittfältare då, men vi skickar ett bud och får se vad de säger i alla fall. Marseille kommer tillbaka. De säger att det är full. De vill ha 27 miljoner just nu. Jag vet inte, vi kan ge dem 20. Vi måste ju få någon att sälja. Vi måste sälja Carol och Sakho om vi ska kunna ha råd med det här. Men ingen har gett något bud på dem, så det är ju lite tråkigt. Vi ser också att Will Hughes har accepterat det, men jag tror inte vi behöver dem faktiskt. Vi har ganska många mittfältare liksom, vi behövde bara signa en mittfältare. Det hade varit lite kul att ha in han, men för han är engelsk och liksom sånt där, men vi behöver inte det just nu. Marseille kom tillbaka också och sa att de vill ha 27,5 miljon, så vi måste vänta och se ifall någon av våra anfallare kan säljas. I sådana fall kan vi försöka köpa han, men just nu ser det lite tufft. Vi tränar upp Linetti då. På det där blir nog perfekt. Reece Oxford blev skadad så i några dagar, så han kunde inte träna den här gången. Han började ju inte bra. Han får ju ett F. Det var inte det bästa, men aja. Vi får ett spelarbud på Mark Noble igen. 8 miljoner alltså. Jag vet inte riktigt alltså. Jag vet inte riktigt. Ska vi sälja han alltså? Om vi säljer han, då får vi ju in tillräckligt med cash för att kunna köpa Batshuayi, vilket hade varit en riktigt bra signing. Men det är liksom Mark Noble, han är liksom en legend i laget ändå. Vilket är, det vet inte, riktigt tråkigt tycker jag ändå. Nej, vi behåller Mark Noble. Vi kan, någon måste ju sälja, någon måste ju vilja köpa Andy Carroll känner jag. Jag tänkte att vi skickar in ett sista bud på allt vi har just nu. För just nu verkar det som ingen spelare vill sälja. 25 miljoner för Batshuayi. Jag vet att han har riktigt bra potential. Han är redan 79 overall. Byron vill spela matchen. Vi får se om vi kan fixa det. Det här är laget vi ska spela med i första matchen för säsongen. Lanzini, Payet, Leiva, Emenike på topp. Vi kör med Linetti och Song, Reed och Bonna, Cresswell, Byron och Adrian. Och som ni ser så är första matchen mot Arsenal. Och vi kör väl i våra, ja vilka ska vi köra? Vi kör med där tröjorna, de kan få köra sina röda tröjor och så blir det där bra. Här ser vi spelar på Emirates, spelar första matchen för säsong. Jag kommer ihåg, det var väl West Ham vann väl den här matchen på riktigt. Jag tror de gjorde det faktiskt. Jag har ett litet minne långt bak där. Att West Ham vann den här matchen tror jag. Men vi får se om vi också kan vinna den här. Det här är deras lag. Welbeck, Cazorla, Sanchez, Oxlade, Flamini, Coquelin. Ja, det är ett ganska... De kör med Ospina i målet. Det vet du fan. Check på bänken. Özil på bänken också. Verratti som vi ser på bänken också. Så de har köpt in Verratti, vilket... Han är inte en dålig spelare, han inte. Nu då? Är det mål? Det är mål! Vi är 1-0! Nej, det var offside, vad det jag tyckte. Tyckte fan vad sent de blåste. Jag tyckte väl att det var offside, men när vi spelade på. Payet gör inte en fin passning där. Det var, ja, det var ganska, inte klart, men det var en liten offside. Nästan att vi är 1-0, 18 minuter in. Oj då, nu har Arsenal en bra chans. Bra räddning av Adrian, vilken räddning han gör. Fortfarande 0-0. Kanske fortfarande en bra chans här, Arsenal, när vi bryter den. Nu då, Leiva, den nya grabben. Unga spanjoren, skjut då!
touchen där, när han nickade fram den kom lite väl långt, så han fick ingen vinkel till slut. Men fortfarande 0-0, snart en halvlek in också. Första halvlek 0-0. Vi har haft några chanser. Inga direkt superchanser ändå. Arsenal hade en ganska bra chans där Adrian gjorde en save. Men vi fortsätter in i andra halvlek för att se om vi kan göra det där första målet. Nu då, Emenike på fart. Ut till Leiva, the new boy. Bra touch där. Har han fyra stjärnor för inte? Nej, det har han inte, märkte jag nu. Nej. Nu då, Emenike. Ut till Lanzini. Försök skruva in, skjuter på min egen spelare, tror jag. Ja, jag tror jag sköt på Emenike och sen gick den ut. Tycker vi gör våra första byten här, 65 minuter in. Jag vet inte riktigt vad vi ska kunna byta in faktiskt, men... vi kanske byter in Moses ut på vänsterkanten. Vi kanske byter in... vad ska vi mer byta in då? Noble kanske vi sätter in ut med Linetti. Och vi sätter in Antonio på högerkanten för att se om det kan bli någon ändring. Det är fortfarande 0-0 i matchen. Nu har vi bra kontringsläge här. Nu har vi väldigt bra kontringsläge ut till Antonio. Men den där passen, men den funkar ändå. Antonio. Antonio viker in. Han viker in. Skjut då! Nej! Där hade vi chansen. 85 minuter in. Vi hade chansen, vi har fortfarande en chans. Inlägg nu då! Nicka och Spina är där. Där var Antonio fick drömchansen att avgöra den här matchen. Men 0-0 fortfarande. Matchen slutar 0-0. Vi hade våra chanser, vi gjorde bara inte mål på dem. 0-0 mot Arsenal på bortaplan. Jag skulle säga att det är ändå ett ganska bra resultat. Där ser ni matchstatsen. De hade ju såklart mer bollinnehav som vanligt. Vi hade ändå mer skott, vi hade ändå mer chanser. De hade en bra chans, men vår mål räddade den. Vi får se om Batshuayi kommer tillbaka nu och accepterar förhoppningsvis. För vi behöver den anfallaren, känner jag. Vi har fått ett bud på Sakho, äntligen! Leicester City, tydligen så behöver de han. Jag vet inte riktigt om de verkligen behöver han, men vi accepterar, vet att det är lite billigare, men nu har vi äntligen fått ett bud, så då säljer vi han faktiskt. Vi kanske kan köpa in Batshuayi nu, förhoppningsvis. Vi ser också att Marseille accepterade vårt förra bud på 25 miljoner, vilket är superbra. Vi har 20% för han ska verkligen spela här. Vi är en viktig A-lagsspelare. Såklart har vi inte rum för det där. Det är väl självklart, då måste vi ändra budgeten lite. Vänta, vad har vi inte råd? Nej, vi har inte råd. Åh, vi måste vänta. Vi får hoppas att Sakho säljs nu till Leicester. Annars har vi seriöst inte råd. Snälla, yes, han har sålts. Yes. Nu kan vi göra ett bud här, perfekt. 90 000, 20%, 4 år, viktiga A-lagsspelare. Nu får vi se om man accepterar. Det hade varit asbra. Men det får vi vänta och se till nästa episod. Då ska vi också spela mot Leicester. Så det är inga bra enkla matcher vi får i början här, känner jag inte. Leicester, och så kanske vi kommer spela mot Bournemouth. Kanske vi hinner med Liverpool också. Vi får se. Lämna jättegärna en tumme upp ifall ni tyckte om den här episoden och vill se mer. Subscribe också om ni är nya här. Men det är nog allt för mig, så hej då.